som forskare så är det en dröm att få vara med i FASTEC-studien. För det vi hoppas kunna göra är att hitta en bot på svår matallergi. Och tänk om vi lyckas. Det vore ju helt fantastiskt. Man har sett nu i många studier sedan många år tillbaka att just matallergi påverkar den hälsorelaterade livskvaliteten som man pratar om inom forskning väldigt påtagligt och då i negativ riktning. För att är man allergisk mot mat, ja, då riskerar man ju att bli akut och svårt sjuk om man kommer i kontakt med det man är allergisk mot. Och det innebär att man hela tiden i alla situationer där man äter behöver fundera på, är det någonting i den här maten som jag riskerar att bli sjuk av? I nuläget så finns det tyvärr ingen botande behandling av matallergi. Det som har prövats runt om i världen, det är oral immunterapi. Där man ger det som patienten är allergisk mot i successivt ökande mängder och hoppas att kroppen ska vänja sig vid maten i fråga. Problemet med de studierna, det är att det är vanligt med biverkningar och då i form av allergiska reaktioner såklart. Och det har också gjort att man i många studier inte vågat ta med de allra mest allergiska individerna, de som verkligen skulle ha hjälp av en behandling. I våran studie, FASTEC, som min kollega Caroline Nilsson har initierat och där jag är med i forskargruppen, där försöker vi hitta en bot mot svår jordnötsallergi. Och då ger vi oral immunterapi med jordnötter. Men för att minska risken för svåra allergiska reaktioner så ger vi immunterapin tillsammans med läkemedel som dämpar de allergiska reaktionerna. Och sen är målet att vi ska kunna sätta ut den här dämpande medicinen och att ungdomarna i slutändan ändå ska fortsätta att tolerera jordnötter utan att få svåra allergiska reaktioner. Alla ungdomarna i vår FASTEC-studie, det är 23 stycken, de är svårt jordnötsallergiska. De har haft svåra allergiska reaktioner, anafylaxi, under de närmaste åren innan vi påbörjar den här studien. Så att vi behandlar ju verkligen de som är svårt jordnötsallergiska. Och den här studien är pågående, så att jag kan ju inte ge några slutgiltiga resultat. Men jag kan säga att det är flera ungdomar som har gått igenom studien och som nu äter 12 jordnötter dagligen utan allergiska besvär och utan skydd av någon annan medicin. Så för de ungdomarna så har det här visat sig vara en effektiv bot mot jordnötsallergi. Både som forskare som läkare så drivs jag av en önskan att få mina patienter att förstå sin sjukdom bättre, att må bättre och i bästa fall att faktiskt bota. Det är ju tyvärr sällan vi doktorer och vi i sjukvården kan bota. Men genom min forskning och det här projektet så är det ju precis det.